Hej allihop och välkomna tillbaka ska ni vara till spelet Ghost of a Tale med mig, Pattan, här på lilla kanalen med Stashtick. I förra avsnittet så lyckas jag se till att de här två små mössen i båten där, som de verkar kunna ta sig härifrån ganska bra. Satte till en ny destination på dokument och lite annat. Om det är någon som funderar varför jag känner mig lite stressad, jag ska gå och prata med kaptenen här, våran commander, och han är här en stund till, tror jag. Jag tror att det är så. Jag tar fram till klockan 6 så är han här, så jag har några minuter på mig bara. Jag tänkte att jag vill gärna prata med honom så att jag inte behöver springa hela vägen, för jag ska tydligen prata med honom. Och jag vill göra det. Yes, han är fortfarande kvar. Fantastiskt. I alla fall, återigen. Hej, välkommen. Nu ska jag se här. Nu kanske de är lugn. Nu har jag fått prata med honom. Skov, det här är ganska pinsamt. Skulle du kunna titta på det här? Va? Han visar upp sin svans. Okej. Okay. Ungefär en tredjedel upp från toppen så ser jag att... Det är han är röd och inflammerad. Har han åkt på en svans? Inflammation. Är det farligt? Är det seriöst? Är det hemskt? Gör det ont? Oh ja! Det gör alldeles otroligt ont. Usch, ont det gör. Sir, jag kan inte säga helt säkert. Jag är ingen expert. Kan det vara ringsvans? Ringtail. Min far, han hade en otrolig åkomma av ringsvans. Jag kanske kan hitta någonting som hjälper dig mot denna åkomma. Jag ser vad du kan göra. Du måste hjälpa mig. Just det, ja, det var det här. I förra avsnittet så fick jag då ett uppdrag av de här två små mössen, Tamlin och Farah, att jag skulle bränna alla banners. Eller 13 banners, som jag ju har gjort för länge sedan. Jag har ju bränt jag har bränt de här rackarna för flera gånger om. Men det ska jag säga, jag så det var därför jag skulle prata med honom. Det hade glömt bort, även fast... Ja, i alla fall. Kapten, de här 13 stycken banners som har blivit brända här runt vårt slott. 13 stycken? Det här är The Great Burham om igen. Nu blir det illa. Det är otroligt illa. Det börjar med att de bränner våra flaggor och sen slutar det med en arg grupp vid grinden. Och hela våran garnison är i stora lågor. Förbaskade musen. Du menar Tylo? Ah, det är exakt, det är han det. Det är han från fängelset. Det är han som ligger bakom allt det här. Jag är helt säker på detta. Jag får ha Juva som... Han får skicka förstärkning. Jag lovar dig detta. Historien ska inte upprepa sig själv. Inte så länge jag är kapten på det här stället. Okej. Ja, okej. Okay. Vad ska jag nu då? Smugglarna har inte hittat. Mästarens identitet har jag hittat. Men jag vet inte hur jag ska kunna röja hennes identitet. Det är kokerskan där. Jag har inte hittat alla som var i truppen. Det var nere i katakomberna. Är det någonting jag kan göra för dig? Spela för mig. Han ska hela tiden få mig att spela för honom. Vad vill vi ha då? Rat with Two Tails tänker jag spela. Ah, fantastiskt! Bra val tycker jag. Du kom lite sent i den andra versen. Förutom det så var det en ganska intressant. Intressant! Du ska ha din egen sång, din gamla galosch. du kan gå nu. Tack så mycket. Har du fått en nyckel på den nu som jag kan ta? Nej. Han har extremt fula byxor. Pantalons.
otroligt fula byxor. Men nu måste jag kolla här. Vad är det jag ska göra? Jag har ju lite uppdrag i er. I change your plan. Just, jag ska prata med Silas. Silas ska jag prata med. Svamparna. Alltså, svamp... svampquesten, den känner lite grann. Så den... Jag är helt hundra på att resten av de här svamparna finns ju på natten ute vid på stranden någonstans. Och jag känner att jag vill inte lägga tid på att söka dem nu. Så det får jag helt enkelt vänta tills jag måste göra det. Sen de här klädesquesten, de kan ju som inte göra någonting. Nyckeln från köket. Ja, finns den där? Jag vet inte. Jag får nästan gå upp och kolla. Jag måste hitta bevis för att få Ressia, kokerskan, alltså bevis mot henne att hon är the master. Blommor, jag har 2 till rosor som jag måste hitta. Jag vet inte, jag har ingen aning vart de kan vara, men de kommer säkert. Just, jag kan prata... Åh, jag glömde bort, jag ska prata med grodan. Med Carol. Det ska jag göra. Och så... Case of Ringtail, jag ska prata med Faustus... Oh, det här är jättebra. Jag ska springa ner i klakerna. Vi ska prata med Grodan Boll och Kallstropp, tänkte jag säga. Men inte Kallstropp, det är ju den här apotekaren. Apotekaren. Men ska jag prata med Silas innan? Nej, jag struntar i det. Jag känner att de andra questen, de har ju fått hänga nu i luften en stund. Jag ska gå ner. Efter att jag har pratat med Carol och apotekaren, då kan jag gå och prata med Silas. Jag måste göra det här i en någorlunda strukturerad ordning. Eller oorganiserat kaos. Det tycker jag. Sen så i förra avsnittet, då fick jag faktiskt, som har varit väldigt långt också. Då hittade jag det här Red Ranger, sin sista, jag hittade, var det hatten? Eller massan, jag tror det. Och som Red Ranger kan jag ju faktiskt springa. Det verkar som att jag kan springa lite mer fritt. Vakterna verkar haffa mig. Lite så här på... Jag tror jag ska byta nu. Bara för att. Det verkar som att vakterna, de haffar mig. Och ställer mig en massa dumma frågor. Men jag verkar ändå kunna springa lite obehindrat. För de tror att jag är en sån här... Ett hyrsvärd, en mercenary. Jag kan bara springa förbi dem. Alltså, det här är helt fantastiskt. Det är så sjukt bra. Slipper jag springa runt den här rustningen som tar ett år och dagar att ta mig fram genom, eller med. Det här, jag hade gjort en gång här. Nu ska jag tänka efter här. Va? Ja, då tar jag Carol först. Grodan Boll ska jag prata med först. Sen ska jag springa och prata med apotekaren. Vad var det jag skulle ha Grodan Boll? Vad var det? Jag skulle hämta någonting sen. Ja, just det, kompassen. En kompass. Ska vi se om han vill med någonting. Whoop. Jag springer. Nej. Ah, Ranger. Jag förmodar att du lämnar in dina vapen vid porten, vid grinden. Självklart. Vi får väl se. Gå därifrån. Okej. Okay. De verkar ju faktiskt fånga mig. Och han bara sover. Då springer jag förbi. Jag vet inte riktigt om det är jättesmart att jag springer runt som den här lilla röda rangern. Men jag tar mig åtminstone från punkt A till punkt B lite snabbare i alla fall. Nu kommer jag på en sak. Jag behöver ju prata med den här grodan. Då ska jag gärna vara kaptenskläderna. Nej, fel. De här ska jag ha. Så. Jag ska ju vara kaptenen. För han tror ju fortfarande att jag är kaptenen. Nej! Han har fortfarande sitt röda skägg kvar. Som är så vackert färgade. Carol! Kapten! Ah, du har kommit tillbaka! Froggy. Grodursling. Jag behöver din kompass. Ah, jag önskar att jag kunde hjälpa dig, kapten. Jag ljuger inte. Men det var... En vakt som vände upp och ner på min cell för inte allt för länge sedan och letade efter olika saker och skatter här. Ja, han kastade ner i... Åh, jag orkar inte! Då
De har ju, kastat kompassen ner i vasken. Nej, men i något nu ska jag se. Ja. Den har hamnat ner i klaken. Det är inte ens ner i fängelsehålan, det är ner i klaken. Ah, herregud. Om du kan hitta kompassen där nere, så är den din. Var det någonting annat? Berätta lite grann om det öppna havet. Nej, jag vill inte höra på hans dravel. Ja, jag har lite ont om Stålars. Kan du ge mig lite grann? Kan jag få pengar av honom? Ja, som om du behövde fråga. 5 florins, är det tillräckligt? Ja, det är 5, det räcker gott och väl. Varsågod. Han spottar ut 5 florins till mig. Fantastiskt, ta alltihop. Var det någonting annat jag ville? Nej, jag vill inte annat. Det här var helt fantastiskt, det här är ju som en liten spargris. Grodan Boll, spargrisen. Med guldpengarna. Guldmunnen. Nej, nu är det dags att byta direkt igen. Jag tar på mig den här. Nej, men vad gör jag? Jag skulle kunna gå som kaptenen. Jag vill hellre gå som kaptenen. Kapten. Kapten Mus. All right. Vänta. Nu måste jag kolla efter det. Jag ska gå och prata med... Jag ska prata med apotekaren. Men jag måste ha fått... Vad han sa om kompassen? Vart har vi kompassen? Vart är den? Där. Nu ska jag säga Gustav Fertell, de behöver en kompass. Jag ska hitta den från grodan. Jag pratade med Carol när jag var utklädd som hans kapten och kompassen är i klakerna. Men vart då? Var någonstans då? Jag har i och för sig... Nej. Jag har ju den här Red Mist som jag kan använda. Kan det ligga någonting? Jag tycker att jag har ju som... Vänta. Här. Nej, det var Styx. Men jag kan ta lite mer Styx. Jag kanske ska använda Red Mist för att leta... Det är det, jag ska ha Red Misten för att leta kompassen. Det är därför. Där har... Nej, det var en banner, det har jag redan bränt den. Attas. Här nere då. Nej. Nej, ska vi... Är det något... den här äckelspindeln. Nej. Nej, vänta, vad stod det? Behövde jag ljus? Jag kanske behövde ljus. Vart har jag min där oljelampan? Så, fram med den. Och så Red mist. Nej, inget sånt. Men om jag springer runt lite grann och provar red mist då, då kanske den kommer fram. Om jag går här då. Oh, titta här. Dorley, vad är det för någonting? Nej, det var fel. Det borde finnas någonstans. Nu ska vi se. Här då. Ah, vänta, barrel. En stick. Nej, jag har ju tillräckligt många sticks. Vart hamnar jag här? Nej. Vänta, är det den där dörren? Vad är det där för den här dörren? Har inte jag öppnat den förut? Den här dörren känns som att... Jag vet att jag öppnade den här dörren en gång förut. Vart hittade jag den? Jag ska se, jag måste tänka efter det här. Var någonstans hittade jag den spaken? Jag kommer inte ihåg! Jag kommer inte ihåg! Okej, medan jag klurar på den karamellen så... Oops. Då springer jag hit till apotekaren. Här är en spak. Nej, du måste skoja med mig. Var det den? Alltså på riktigt. Vad är oddsen?
Nej, är det ett skämt? Är det ett skämt? Är det? Det kan inte stämma. Det kan inte stämma. Jo! Oh my god! Fast jag vet inte om jag vill vara här. Ja, men det här känner jag igen. Vi har ju varit här, jag har tagit allting. Ah, tusan. Jag trodde det var så nära på spåret. Fast i och för sig, kan jag gå upp? Jag ska i och för sig kunna gå och kolla. Nej, det här är bajsägen. Vänta. Det är en kompass där! Alltså, jag orkar inte. Jag orkar inte. Jag orkar seriöst inte. Är det något mer här? Nej. Jag tyckte att jag vill minnas att jag var och har varit här inne och bara hittat pengar. Alltså Florence. Och så har jag hittat kompassen. Alltså det. Oh my god. Hade jag inte sprungit på den där spaken där nere, då hade jag förmodligen sprungit runt här hur länge som helst. Jag tänkte att det skulle finnas alltså här i närheten av blodiglarna. Att det skulle finnas någonting på marken. Det tänkte jag. Jag tänkte, ja men det började vara logiskt. Fast nu när jag säger det så låter det ju skit. Alltså riktigt, riktigt logiskt. Ah, titta här! Whoops. Åh, nej, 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 nej! Hej på dig, hej på dig, hej på dig! Det var någonting nere. Det var någonting där. Hörru, bort med det, äckel. Äckelpäckel. Bort med det. Schas! Stick du. Vicklig. Det var någonting som var där nere på botten. Jag såg det. Titta, titta, titta! Vad är det som är? Så här, jag ska ha ljus. Jag ska ha ljus. Kom han nu. Äckelblå. Åh, där är äckelblåban! La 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 la. Äckelblåba, äckelblåba. Bort med dig, bort med dig. Du får inte vara med mig. Ah, det var pengar! Okej. Okay. Inte värt det. Fast det var det. Men det här är helt fantastiskt. Nu måste jag titta här. Quest jag har. Då har jag ju hittat kompassen. Då ska jag till kompassen till små mössen. Och jag ska prata med apotekaren. Hör du, apotekare? Jag ska prata med dig, Faustus. Ja, vad är det för någonting? Ska se här. Sir, vår kapten, han har fått ringsvans. Och vad hade han förröst? Jag glömde bort vad Faustus hade för... Ah, vad rör det mig? Så var det. Jag tänkte att du kanske kunde göra din dryck ännu bättre. Göra den perfekt, kanske. Åh, herregud. Nåväl. Så han tar fram en liten burk och ger mig den. Ge det här till vår kapten och be han den stryka på den 2 gånger dagligen. Låt mig berätta för mig om det blir någon om man får någon åkomma utav det. Nu ska vi se här. Ja, okej. Okay. Ja, det var allt. Det var allt. Grain, har inte tagit dem. Slime jar, det vill jag ha. Jag kan ju ta massa saker. Vad är det med? Oh, där är massa slime jars. De ska jag ta. Whoop. Och hopp. Oh, den här oljelampan, den måste jag fylla på. Jag har inte fyllt på allting än. Är det något mer jag behöver? Jag vill ta någonting. Sticks. Jag behöver inga mer sticks. Jag har alla sticks jag behöver. All right, men... Nu måste vi tänka efter det. Change the plan. Talk with Silas. Jag ska bara prata med Silas. Svampar, nej. Kängakläder, nej. Tjuv. Jag behöver verkligen hitta den här tjuv. Sista biten i tjuv outfiten för att kunna prata med... Eller lura Gustav och Fatal ordentligt. Så att jag får... Vad var det jag skulle ha då? Jag skulle ha... Ja, det här... kikaren som Silas vill ha tillbaka.
De fem smugglarna, jag vet inte om jag ska kunna lösa det. Och det här med Ressia, jag har ingen aning om jag ska kunna lösa det heller. Vad har vi här då? Just det, kompassen. Ja, men då kan jag, om jag tar den här vägen så kanske jag borde kunna komma tillbaka till Gaston Vital. Visst är det hit att jag ska? Här, ja här! Här kan jag gå. Upp. Upp. Det här blir perfekt, då hamnar jag precis. Då hamnar jag precis bredvid dem. Det här är ju jättebra. Det här är helt fantastiskt. All right. Nu ska jag bara hoppa ner här. Upp. Så, springa förbi han. Springa in här. Och sen så ska jag springa till Gusto och Fatal. Jag borde kanske byta kläder. Om jag tar Rangers outfiten då. Den har ju ändå visat sig ganska okej. Okej. Okay. Där kom ju vakten. Jag springer förbi. Nej, och så sover de. Kom igen. Jag orkar inte. Ja, ah, vad vill du? Du är fortfarande vaken, kan inte sova. Vem är du? Min Oma? Vi glömde det. Farväl. Vänta. Om du vill prata en stund så om du känner dig ensam så du kan prata med mig. Okej. Okay. Hon känner inte igen mig. Det här är märkligt. Du kan berätta för mig vad det är som håller dig vaken. Varför då? Vad kommer det för skillnad? Okej, okay, om jag kan hjälpa dig sova under 3 nätter, kommer du att berätta för mig vad som är fel? Okej. Okay. Ska jag låta henne sova i 3 nätter? Hur ska jag det? Ska jag sjunga en sång? Okej. Okay. Om jag sjunger... Vilken ska... Nej, jag kan inte sjunga den sången. Det här Rascals... Really Gig. Det är den sången som... Visst är det den sången som Gaston Vital lärde mig? Jag kan inte sjunga den, för då tror hon att veta att det är jag. Battle of the Coward King. Den kan sjunga. Okej. Okay. Murder of Crows då. Men vad ska jag ta? Poison Cup? Hon vill inte lyssna på mina låtar. Men kom igen, varför är hon... Råttan med 2 svansar då? Rat with 2 tails. Men du måste skämta med mig. The Maiden Who Wouldn't Sing. Okej. Okej. Okay. Ska hon kunna sova nu då? Jag vill att hon ska kunna sova. All right, så jag fick henne att sova. Nej! Har du någonting jag kan stjäla? Nej, sån är inte jag. Jag är en liten mus med heder. Eller? Jag vet inte. Nu måste jag tänka efter det. Vad är det jag ska göra? Jag stannar här och tar en. Jag måste vänta tills Gusto är vaken, för då kan jag prata med dem och lämna tillbaka eller lämna kompassen. Jag borde kunna gå och prata med Silas då. Silas kan jag gå och prata med. För om jag får prata med Silas då. Ja, vad händer då? Varför ska jag prata med han? Han kanske kan hjälpa mig i den här frågan om vakterna och The Master. Det är kanske det han ska hjälpa mig med. Han ska berätta för mig hur jag ska göra för att kunna för att få röja bevisen eller lägga fram bevis mot The Master. Det blir... Varför var det så många... Okej, okay. Var det en bugg eller? Det är jättemånga pratbubblor där. Varför då? Nej, jag vet inte.
Strunt samma, det får jag kolla på sen. Nu ska vi se. Visst är det en råtta här uppe? Alltså, han står där. Ja, det är lugnt. Jag springer förbi igen. Alltså, det här är ju sjukt mycket bättre att jag har den här Rangers-kläderna istället för att prata med istället för att springa med vad gör han där? Va? Vart är Silas? Ligger han och sover? Ah, tusan. Vänta. Jag måste prata med han. Jag måste ta på mig de här grejerna. Nu. Jag har rustning på mig. Vänta. Han har en liten näsduk. Jag hade ingen... han hade ingen nyckel. Vet du vad, jag struntar det. Jag ska prata med Silas. Vadå Silas nyckel? Jag har ju hans nyckel. Han har ju gett mig den nyckeln. För tusan. Nej, får jag prata med dig då? Här är du, råttursling. Den förrymda fången har inte blivit hittad än. Du får vara på din vakt. Han kan vara var som helst. Någonting att rapportera? Nej, ingenting hittills. Jag letar efter Silas. Vart är han? Silas? Jag tror att han gick ner till matsalen. Han såg inte speciellt glad ut. Ja, han är i matsalen. Med där. Men vänta nu. Matsalen är... Var det där alla pratbubblor va? Är det där alla pratbubblor är? Det måste det vara. Jag borde kunna hoppa ner här va? Yes. Hej bara. Det är så det är. För det är ju, visst matsalen är väl här nedanför va? Eller, snabbt, eller? För vi skulle kunna, jag kan väl gå igenom. Ja, nu! Nu är jag med. Här kan jag gå igenom. Och upp för att ta mig till matsalen. Är det här alla pratbubblor där? Men så sjukt nice! Det är massa folk här. Och där är Silas. Jag känner igen din rock, lilla rackare. Men, prata med Silas, det kommer vi få ta i nästa avsnitt. Det här är slutet för den lilla episod. Och här ser jag ju, jag har ju jättemycket att göra i början på nästa klipp. Det här blir fantastiskt. Men som sagt, här, vad har vi? Vakt. Står det någonting? Det här är han som spelar. Är kokerskan här? Nej, hon har gått och gömt sig hela... Alltså hon försvann säkert. Efter att jag röjde hennes identitet för mig själv så har hon försvunnit. Ah, attans. Ja. Som sagt, här fanns det mycket nytt folk att prata med. Och så ska jag prata med Silas och se vad han säger. Och det, som sagt, återigen ska vi ta i nästa avsnitt. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en tumme upp. Skriv en kommentar. Och om du inte redan gör det så lägg en liten prenumeration på kanalen med Stärstick. Så ses vi i en ny liten video. Och så kan du glömma, eller inte glömma att trycka på den lilla bjällran så att man får en direkt notifiering när det är dags för ett nytt avsnitt här på kanalen. Men... till nästa gång. Vi ses i en ny video. Det är jag som fattar. Hej då!